Ja, så var det dags för den utlovade EM-kvalgenomgången och vi börjar med grupp 1 match i Košice mellan Slovakien och Rumänien, där gulklädda Rumänien tog ledningen med 1-0 genom Hadji i den 68:e minuten inför 7500 åskådare, och där faktiskt Slovakien hade en bra kvitteringschans minuten senare. Men Rumänien var det starkare laget, och i den 83:e minuten gjorde Montiano 2-0 mycket rättvist, framspelad av Hadji. Rumänien, som förlorade kvartsfinalen i VM mot Sverige, är klart för EM-slutspelet som vinnare av gruppen. Rumänien var senast med i ett EM-slutspel 1984. Glada rumäner i Košice.